Morgonstämning av Grieg. Och jag tänkte att jag spelade igenom den först lite långsamt och hoppas att det syntes bra vilka tangenter jag tryckte ner och bar och allt sånt där. Vi ska titta lite grann i noterna och se vad det är värt att tänka på här. Det är ju såklart det här slutet som kan vara lite småtrixigt. Jag ska se om det går att zooma in ännu lite mer. Och då tänker jag på det här stället då. Det är ju på tredje raden på sida 2. Och det är ju det här med hur man klättrar upp hela tiden. Och vi kallar ju det här för ett litet grepp så att säga i höger hand. Det är från tonen A till tonen F. Och sen blir det ett, som vi kallar det, lite större grepp från B till F. Och det är väldigt bra att öva på det här genom att dela upp det på det viset. Det är lite mindre och det är lite större. Och sen kommer det ett litet mindre med den tonen vi precis hade där. Och då klättrar den här tonen upp. Det blir lite mindre och lite större. Och sen klättrar den undre tonen upp igen. Medan vi fortsätter på samma ton högst upp som vi hade nyss, så blir det lite mindre och lite större. Och så slutar det. Och vänster hand, när den trycker ner sina två toner, det kommer alltid vara samma två toner som man spelar där uppe i höger hand. Så är det där också, och så är det där också. Och det som kommer här, det är ju ingenting annat än ett E-dur-ackord på fyra toner. Och vi har ju ett kors som står där, som gäller för tonen G, som alltså ska höjas. Så nu ska jag visa det här stället på pianot och det här övningstipset. Då ska vi se att man ser. Jag ska zooma ut lite grann så man får med vänster hand här också. Som sagt så tycker jag att det är en väldigt bra idé att dela upp dem i såna här smågrupper. Så först börjar man med den första, lite mindre och större. Och så tar man med vänster hand. Samma två toner hela tiden. Och det som händer nu är att nu ska ju vänster hand klättra upp ett steg och höger hand ska liksom byta position till den här nu. Så kommer det litet här. Övningen, tänker jag, är så här. Och nu stannar jag alltså upp mellan varje sån här ställe. Bara för att öva på varje ställe för sig. Och så kan man öva det
börjar kännas som att det där sitter väldigt bra. Och sen kan man ju pröva att spela alltihopa. Och det var